Det är en lördag i slutet på mars. Du och dina kompisar har åkt till fjälls och hyrt en stuga. Stugan ligger helt perfekt i en sluttning. Så det går att köra ut med skotrarna direkt från stugan. Du har verkligen sett fram emot den här helgen. Och dagen på fjället har varit helt underbar. Med skotrarna har ni utforskat spännande dalgångar och tagit er upp på små toppar. Vid en kärn stannar ni till och tar ett gruppfoto som du lägger ut på Instagram. På eftermiddagen då ni kommer tillbaka parkerar ni skotrarna framför stugan så de ska vara redo till dagen efter. Nu är det kväll och eftermiddagen har ni badat bastu. Både till maten och i bastun var en stor tillgång på alkohol. Alla drack och efter en hel dag i den friska luften blev alla snabbt berusade. Men alla är glada och umgås, skrattar och har trevligt. Det går någon timme och de flesta av dina kompisar har nu börjat bli riktigt fulla. De pratar i munnen på varandra och någon har redan somnat. Efter en stund så ser du att en av dina kompisar står och tjafsar med sin tjej. Båda två är väldigt fulla och han kan knappt stå. Han anklagar henne för något och hon blir mer och mer aggressiv. Hon är upprörd och försöker knuffa bort honom. Och du ser hur han försöker ge henne en örfil. Men han är för full och ramlar omkull istället. Då går du dit och får höra hur hon skriker till honom. Ditt jävla svin! Tror du att jag ville vara tillsammans med ett sånt jävla äckel som dig? Fy fan vilken idiot du är! Hur kunde du ligga med min bästa vän? Jag är slut, fattar du det? Din kompis blir först stum och går åt sidan. Sen bryter han ihop. Blir förvirrad och tappar kontrollen. Fy fan, skit er här. Ni kan dra åt helvete allihopa. Fy fan! Han går mot ytterdörren och du frågar. Vad ska du göra? Var ska du? Jag vill bara härifrån. Fattar du inte det? Jag vill bort från er och ut och köra min jävla skoter. Han sliter åt sig sin skoterjacka och famlar efter skorna. Men lämnar stugan utan skor, full och förtvivlad. Hur skulle du göra om du var med här?